Det blir 4-1 matchen mot Frölunda. Förlust i första, Frölunda vann 6-3. Sedan 4-2 Luleå, 4-2 Luleå, 2-0 Luleå och 4-1 den här eftermiddagen i Coop Norrbotten Arena. Ja, ser man tillbaka på den här serien så nyckelmatch naturligtvis nummer 2. Man studsar tillbaka, man responderar efter en svag första match här uppe. I Luleå så studsar man tillbaka, gör en stark insats i match 2. Och därifrån, visserligen är det kanske inte spelförande i alla matcher utan långt ifrån. När man vinner välförtjänt, man försvarar sig på ett tryggt sätt. Idag tycker jag att man är bättre i laget. Idag är man spelförande. Frölunda kommer inte alls upp i sin vanliga standard, tycker jag. Utan det här är Frölundas klart sämsta match i den här serien. Så tackar spelarna varann efter 5 matcher i semifinalserien. Och för Frölunda väntar nu fiskebåten, badbyxorna, paddelrackorna, golfklubborna, solsemestern. Ja, vad man nu gör när man inte spelar hockey längre. För det är verkligheten för Frölunda. Utslaget i semifinal mot Luleå. 4-1 i matcher. Och det är många i Luleå som förtjänar en hyllning. Vi har pratat mycket om Omark, vi pratar om Andreas, vi pratar om Turvin, vi pratar om Leppis, vi pratar om Gustafsson. Vi pratar om Lassinantti, men det finns ju... Ja, men det är sån som Jonas Berglund idag till exempel, ja, igen. Han gör en jättematch, bidrar med både mål och den här skottteckningen som han ska ha sist för. Vill jag hävda på sista målet här? Det kan jag förtjänta om. Ja, det har han fått. Men jag tycker att... jag vill inte utesluta någon, Johan, utan jag vill faktiskt nämna varenda spelare som spelar en sekund, en minut för det här Luleå. För jag tycker att de gör det tillsammans. Och ska man vinna en serie, ska man göra det tillsammans. Och strax en kram också mellan Roger Rönnberg och Thomas Berglund på norrbottningarna som har haft sina duster. Och den här gången är det Thomas Berglund som är vinnare och det är ett härligt tryck in i Coop Norrbotten Arena. Och alldeles strax intervju där nere hos Johan Thornberg, men jag tror att Linus Omark är väldigt sugen på att ta åt sig av publikens hyllningar innan han kommer till tv-mikrofonen och tv-kameran. Ja, kan vi väl faktiskt låta honom göra innan han sätter sina ord på det han just upplevt. Jaha, hörni, det är fullt pådrag bakom. Linus, du sa ju inför säsongen att du är här för ett uppdrag. Berätta. Vad sa du? Du sa innan säsongen, när säsongen började, att du är här på ett uppdrag. Berätta. Det är jag, men det är inte slutfört än. Så det är... 4 vinster till. Matchen då, om du skulle bara backa banden till starten ändå. Det är ändå en matchboll att slå in. Ja, men vi är här bättre från start idag än vi var sist. Vi vinner, lyckas vinna förra, men idag vill vi visa vår publik att vi är bra. Så, nej, viktig match. Betydelsen av 2-1 målet som ni har ganska snabbt efter att de kvitterar, vad tycker du om det? Ja, men det är alltid psykologiska mål är jobbiga att få emot sig, så det fick vi i deras första match här. Men Frölunda var väldigt bra. Vi har varit extremt tajta här och svårt att skapa något på oss. Just styrkan, vi har pratat mycket om ert försvarsspel och sånt. Ni ser extremt trygga ut i försvarsspelet. Ja, men vi är i tredje perioden här, så vi stänger ner totalt. Så alla köper in i det här laget, till, från keeper till materialare till de sitter inte spelar, så det är kul. Stort tack och grattis. Tusen tack. Linus Omark och Luleå Hockey är i SM-final för första gången sedan 2013 efter att man besegrar Frölunda, vinner 4-1 i matchserien. Vi tar en paus på TV4, vi fortsätter på C-more.